För det är oerhört mycket matcher. Okej, okay, och välkomna till... Vi tar den där banan också. Todda Harber. Och vi avskyr varandra. Hoppas att vi tar Harber. Båda är suger. Det här är lite stor typ. En demon? Har du laddat ner den nya Nedder-uppdateringen? Är det Back of Condition? Jag tror det. Den där där kommer till lava djur. Nej, det har jag inte. Det jag lärde mig mat till katter. Lava katter eller Nedder katter. Nej, det kommer till lava så som kommer lava. Nej, den har jag inte. För det får jag vara det inte. Jag har Back of Condition. Och det skillnar det. Man, just att jag lägger... Oj, jag var så nära att skicka av den. Jag studsade igenom väggarna. Jag tar skada av den. Ja, det kan vara missförbrytning. Missförbrytning, jag har inte då. Vet inte. Jag vet mycket mer. Jag kör inte typ vad jag är. Eller jag gjorde det. Jag körde det typ vad jag är rakt förut. Det är så mycket, man kan köra så mycket. Och jag är Jocke och Evin i Nicken. Ett poäng och du har fyra. Evin är rätt dålig, men han är lite dålig här så han har fått dålig kontroll. Det är det typ fortfarande på fyra. Det är väldigt bra. Jag har med bilkontroll. Men Arjen, vilken nästa. Och jag fick tre stycken. Det låter därför, vill jag ta varför det är bra med ett svar, för det är alltid på en. Vi ställer på tre. Okej. Åh! Oh! Det är galning! Ah! Nej, ditt jävla Yoshi-jävel. Jag blir död. Va? Nej, men... Oj! Jag fick lån! Men dör väl inte av att stocka mig på? Jo, eller han hade skad. Nej, han hade inte skad. Det var jag som hade skad. Och så tog han min skada. Det var bara en blick. De såg inte till att välja dig och sin... Och sin... Och nej. Du försöker döda mig igen. Snälla. Jag ser dig. Snälla döda mig. Försök. Måste du verkligen döda mig hela tiden? Försök att döda mig hela tiden. Jag dödar dig igen. Du är mitt känsla. Du dödade mig. Jag orkar inte med den här galningen. Vi kör race. Jag vill hemma köra race efter hela banan. Online race. Kan vi köra race istället? Va? Det här var en bug. Elvikuta. Yes. Så går vi ut och kör race istället. Ja, eller så kör vi... För du måste döda mig. Vi tar Freedom World. Nej, vi körde jättemycket. Jag har gjort tillräckligt mycket. Race, jag vill köra Mario-kart. Eller vill du köra Minecraft? Jo, men vi kan köra Mario-kart. Eller vi kan köra lite race. Ja, det är okej, det där var rätt bra. Det där är råkade... Och när den här videon är slut så kör vi Minecraft. På min värld. Jag kan visa dig en värld om du vill komma in i den. Jag körde igår med Tore. Känner du honom? Det är två piskar. Och då körde jag på världen. Han hade dödsstraff. Jag har byggt en gigantisk park. Och vi hade ett uppdrag att få en albino-djur. En albino-gorilla. Men vi får alltid helt gråa gorillor till våra park och jag hade en albino tiger, men min tiger försökte anfalla albino tiger för någon konstig anledning, för de anfaller inte varandra i Minecraft. Och då, vad heter det, albino tiger hade bara två liv kvar när vi fastkopplade
eller Lion fick fast den där andra tigern, den bruna tigern. Men albinon är det bästa. Den vita tigern. Men, och den dödade Thor honom för att han håller på att döda en albino och tar evigheter på en albinodjur. Vita djur. Fick Thor dödsstraff? Nej, det var tigern, den orangea tigern. Det var en albinotiger som nästan dog, som hade bara två hjärtan kvar. För en normal tiger är ju orange. Och den normala tigern nästan dödade honom. Och då fick den där tigern, då hängde vi honom i koppel. Hängde vi honom och sen dödade vi honom. Så att han försökte döda en albino. Det fanns bara en vit tiger. Och sen köpte vi två till tigrar. Eller vi tog in två till tigrar. Kan man hänga med djur här? Vi hänger djuren och vi vet inte, tigrarna, vi letar med matar tigrarna, vi hänger kor och sen dödar om dem i våra matceller. Jag kanske ska bygga vad heter det, som en farm där jag kan ha kor och sen kan jag ta med dem till tigrarna eller till andra köttfarmdjur. Koppla dem och sen hänga dem i buren och sen kommer tigrarna och dödar den. Jag vet hur man bygger en äggfarm. Jag tar ner jätten. Så att vi kommer bara köra lite mer. Kan den här matchen vara slut någon gång? Va? Emil, du nu! Äntligen! Den där matchen gick, vad heter det? Vad heter det? Gick ut. Den där matchen tog, vad heter det? Ta free bomb throw. Den är jättekul. Nej, jag hoppar. Jo, men du har den jättebra bilen. Den där bilen du har den bra. Okej, men vi får köra. Alla älskar den där. Ja, jag gillar hellre Mario Kart. Kolla. Lejon kommer vara. Jag är nervös. Det är det jag är. För jag suger på den här banan. Jag känner alltid av banan. Hoppas att jag gör bra, jag har gjort chill. Alltså nu måste det ju bli den banan. Men snälla, bli banan. Det här borde ju vara en demokrati. Det kommer nog vara en. Men hoppas att det inte är i den leksaksbanan. Yes! När vi sa det så blev det. Yay! Yes! Du älskar fransmän. Du gillar dem så mycket som din lilla syster Ebba. Och hur kan vi ha fyra barn i familjen? Men vi har lika mycket vi har lika mycket i familjen som er. För att vi har fyra, jag, Lycke och mamma. Och så har vi katter också. Och vad heter det? Två katter. Och fyra plus vad heter det? Två, vad heter det? Sex och sen sju. Och ni har också sju. Jag kommer förlora mig. Ni är också sju bibelor. Men alla som ni inte hade bibelor så hade vi haft mer än det. Även fast vi har fyra barn. Och jag kommer nog, eller jag gillar nog mina barn bättre. Jag är glad att vi blev den andra. Jag tror att jag blir mycket sämre. Vad ser vi mer likt i Emil? Vad är det suger? 16 tror jag. Du kan inte vara till 16. Nej, 6. Jag är 6. Tror att det gick bättre än vad jag trodde. Vad du trodde. Kör du okej? Jag är inte bäst. En faktiskt 20. Nej, jag är inte bäst. Eller vi 10 under plats. Men du är ju tionde plats. Du står ju det där. Du står ju det. Ja, men det är fel. Ge mig ner första. Säkert. Ibland ljuger jag. Du ljuger. Du är ju första plats. Då blir det stått det där. Men kolla, jag är ju cirka två gånger för plats. Och kolla, jag är före dig. Nej, du är så långt bak att jag är etta, etta. Jag är liksom... Sluta Emil, det är inte sant! Jag är etta, etta. Det är så bra man kan vara. Du är elfte plats, Emil.
du är din tur. Du är efter mig. Du ligger efter mig. Emil, du är i elfte plats. Emil. Se, jag har bevis. Kolla. Link i elva och vad heter det? Och Emil. Va? Jag kom ju in. Jag kom före den som var elva in. Du är tokig. Nej, alltså tian. Eller jag menar tian. Tian åkte in. Och då åkte jag in med en sån där gul blomma innan tian. Emil, du är elfte plats. Egentligen skulle jag vara tionde, inte etta. Jag skulle vara tionde. Vi tar du är elfte plats! Vad ser ju det? Det är ja, rätt bevis! Tomma Old Vario. Ja, den är bra. Den är bra, den är okej. Men tänk om man kunde säga så här, vilken bal man vill. Så gör man såhär, Vault Vario! Vault Vario! Okay. Varför vill den aldrig ha den jag vill ha? Men det blev det inte Vault Vario? En gång. Blev det Vault Vario? Det är tyska, amerikaner, svenska och franska. Det är väl bara vi som är svenska. Men ja. Now we're going to talk English today. Nej, men vi ska ju prata franska och tyska. Jag vill inte prata franska. Franska suger. Den franska är ju tyska och det är mycket lättare att lära sig franska än engelska. Vad tycker du? Det är vansinnigt. Nej, men det är sant. Franska är inte ovanligt språk. Eller nej, jag menar engelska. Det är ett easy språk. Är ett svårt språk att lära sig. Bla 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 bla. Det är lättare att lära sig franska än att lära sig engelska. Om man inte kan något språk. Men jag lärde mig engelska före franska. Du kan väl inte. Nej, men jag lärde mig engelska och inget är mycket lanska mitt. Franska. Franska, vad är det du pratar om? Inget, det är mycket svårare än engelska. Ja, det är för att du inte kan. Det är lättare att lära sig franska. Nej, engelska är mycket mer som pratar. Nej, men tänk hur många sätt. Ja, det är många som mycket fler som pratar engelska. Men det är ju inte att engelska blir lättare. Du måste vara något runt från hela tiden. Nej, det är sant. Det är många fler som pratar engelska, men det är lättare att lära sig franska. Bla bla bla. Och är det lättast att lära sig danska. Vad danska är jättesvårt? Det låter ju exakt som svenska. Danska är lättare än engelska. Engelska är det lättaste språket förutom svenska. Nej, men det är ju för att du kan engelska. Engelska är jättelätt. Om du inte hade kunnat engelska så hade... Oh no, English people! English is easier than France! Nu säger jag det för tyska är ju också lättare. Deutsch! That is stupid! Jag kan inte tyska! Nej, det är bara för min morfar lever i Tyskland. Eller i Porto, Tyskland. Han pratar svenska. Men alltså... Franska inte lättare än engelska. Det är svinsvårt med franska. Avskyr man. Eller jag avskyr lite. Men det är inte lika roligt för engelska. Okej, jag kommer att titta. Skit.